berätta, varför är du här ikväll? Jag är här för att stötta kampen mot cancer, för att säga nej till cancer. Och jag är en av ambassadörerna för Cancerfonden. Och ja, det är viktigt att stötta den här fighten som vi alla har. Det är så att en av tre får cancer, men alla drabbas. Och varför, hur kommer du säga att det är viktigt för dig att vara ambassadör just för det här? Ja, men som jag sa, en av tre får cancer, men alla drabbas. Vi har alla någon i vår närhet, oftast många i vår närhet, som har drabbats, som inte drabbade själva. Och det är viktigt att vi fightas mot cancern. Det går ju också framåt forskningen, och det är ju tack vare mycket all forskning som, alltså alla pengar som kommer in då, så att vi kan få forskningen bättre och bättre och få mediciner och botemedel mot cancer. Och som du sa, en av tre drabbade. Har du någon i din närhet som har drabbats av cancer? Ja, absolut. Det har jag. Det är mer än en. Och hur har du reagerat när man har fått de beskeden om att någon närstående till en har fått den här sjukdomen? Men det första man tänker, det är ju döden. Det är ju faktiskt så. Det är så de flesta tänker. Men i och med att forskningen har gått så mycket framåt som den har gjort idag, så behöver det inte alltid betyda döden, det där med cancer. Det är många som klarar sig idag, som inte klarar sig för kanske 10 år sedan. Det har gått framåt så väldigt mycket. Och det är viktigt att vi har de här insamlingarna, att vi får in mer och mer pengar så att allt fler kan klara sig. Och hur reagerar man då när man får beskedet att någon närstående till en har fått cancer? Ja, man blir ju knäckt. Och jag kommer ihåg att jag bara grät. Jag kommer ihåg när det var också, det var när jag var ute, när jag fortfarande tävlade, och jag stod bara och grät på skjutvallen faktiskt. Men det är ju inte liksom kanske det den drabbade vill att man ska göra. Man måste försöka vara stark och stötta den här situationen. Och det är inte lätt, inte för den som är drabbad och inte för dem runt omkring heller.